Yes, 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 yes. Bra, bra ut den där, arbeta på han, bryt ner han. Där, använd den där andra hooken på benet för att dra ut den. Arbeta upp den. Där ja. Andra hooken på benet, få den högre upp, platta ut den. Tryck på han. Samma punkt. Ja. Han arbetar med benen. Arbetar med benen. Utan där. Benbrytan kan inte dra den. Där ja. Benen mot han. Han arbetar med benen. Han drar bra där. Nice. Good. Yeah. Där ja. Straighten his arm behind his leg. His arm behind his leg. Just between his legs. Var försiktig med explodera. Försök få ut armbågen som är fast i triangeln. Kom upp på han nu, om du försöker. Kom upp på han där. Men han kan försöka svepa då också. Men kom upp på han. Upp på han, men var beredd på svepförsöket. Där, få in båda, få in båda. Yes, yes. Titta rakt här. Han har öppnat upp triangeln nu. Nu blir det tajt. Tajt där. Bra! Var tajt där nu. 3 minuter kvar att arbeta. Där
där, arbeta upp med kroppen där. Fyra kvar. Tack! Tid! Mycket bra kämpa. Krona eller klave? Krona. Du får börja attackera. Armbara eller lägg? Ja. Lägg den på rygg. Game grip för båda två. Yes. Strax. Redo? Kör! Vinnare över tid, Nils!